Så många filmer, så lite tid känner jag. Ronny Svensson, välkommen hit. En film för lite, så vi ska inte ens nämna den. Ja, de så... Har filmerna generellt berikat eller stulit tid veckan, från dig den här veckan? Ja. Ja, men Jenny och Anders, detta var att vi har underbara rullar ett par stycken idag. Take it away. Ja, vi börjar med Loving Vincent. Lyssna nu här. Den första handmålade oljefilmen. 150 konstnärer. Det börjar med 20, sen ökar de på när budgeten Polska Filminstitutet gick in. De har handmålat varje bildruta med oljefärg. Det är helt fantastiskt. Filmen om Van Gogh och mysteriet kring hans död. Örat är en sak, men det här med att han kommer skottskadad och lägger sig, och att det är ett kast utfört självmord eller ett mord. Det är ett mysterium också. Det är en otroligt fin film. Och jag har valt en scen där ni kan känna igen också. Den här tavlan, Kvinnan vid pianot, finns med här. Vi tittar. I wondered how long it would take you to come back. He painted you, didn't he? So, why are you here? Where else would I be? Oh, I don't know. Let's see. Sailing around the world? Alltså, ja, man blir fascinerad. Hur har de arbetat? De sitter, de har gjort som det som Jenny förstod här. Hon är ju smart, till skillnad från oss. Ja. Att de var ju... ja, jag erkänner, jag fattade ingenting. Du fattade inte. Nej, jag skojar. Man får inte göra det här kanske. De spelar in en sån live action först. Och så sitter de och målar på sen. Och så får de sina fankoschiga karaktären då. Och vi såg ju Kvinnan vid pianot där. Lite color by numbers. Och det är ju helt makalöst alltså detta. Och det är så nära fem solar man kan komma här. Jag vet inte riktigt. Jag bara kände kanske att ja, jag vet inte, den kan ha ett tempo kanske som gör att den, även om den har pulsen ändå som är bättre än Snömannen från Mysteriet eller vad thriller. Men fyra mycket starka solar till den här. Ja, den kommer nog att hamna på en topplista här i mellandagarna när man får göra årets bästa filmer, det tror jag absolut. Vad roligt, alltså. Det bidrar lite till historien om Van Gogh också. Ja, och precis, dels det va, och så dels det här viktiga som jag alltid pratar om, att vi vuxna måste låna liksom släktingars barn för att gå på animerat och tecknat. Det här känns ju faktiskt som att den kanske inte är någonting för de allra yngsta, eftersom det inte är fartfyllt och så, utan det här är ju ett konstverk, va? Det är ju verkligen det. Så att Vincent. Missa inte Loving Vincent. Underbart. Mm. Sen har vi ju då en annan jäkla bra rulle. Herr och fru Aderman. Ser ni vad glada vi är idag? Herr och fru Aderman, skriven och regisserad av ett par. Dora Tellier och Nicolas Bedos. Och det här är så här fiktivt. Jag har försökt googla mig fram till vilket sånt där kulturellt par som det kan handla om, vad som varit inspirationen. Men det kan vi hålla på och gräva, men jag vet inte. Men hur som helst, filmen börjar med begravningen av mannen, herr Adelman. Och frun då röker cigarett och så kommer en ung journalist, det är precis det här härliga upplägget, ni vet. Jag skriver boken om honom, den stora författaren. Vad kan du berätta? Och hur lång tid har du, säger hon. Och det är skitcool, alltså Dora Tellier. Sätter ner. Och så berättar hon hela storyn. Och här får vi se det här, som vi är så vana vid va? Med liksom den stora mannen som ångest skriver, uttalar sig. Och så kvinnan bakom, som är den han aldrig skulle klara sig utan, va? Den starka kvinnan liksom. Och den här filmen vrider sig sakta och vänder lite så att man helt plötsligt förstår hur saker och ting verkligen ligger till. Och jag bad särskilt om att få ett klipp julmiddag när de precis har träffats sådär och är... Hon är på julmiddag, judinnan, hos den här franska familjen. Och den här pappan, han är sanslös. Vi kollar. Il est mignon, ce papillon. Non, il est ridicule. Il l'a mis pour me faire plaisir parce que c'est une tradition. Arrête de boire, s'il te plaît, chérie. Non, enfin. Elle picole en plus. Moins que votre épouse. Mais enfin, mon épouse est différente, elle est alcoolique. Bon, allez. Allez me coucher. Et papa. Bonne nuit. Et les cadeaux?
Mais tu les donneras, les cadeaux, voilà, hein, tu les donneras. Moi, mon cadeau, c'est d'être tout seul, parce que quand je vous vois, hein, franchement, je sais pas dans quel monde je vis, ça me désespère. Ce monde en décomposition, la bonne est à la cuisine. Où est-ce qu'il faudrait qu'elle soit? À l'Élysée? Merde! Norénska julafton, va? Eller? Ja. Du hade förslag. Ja, nej, men det finns väl ganska många berättelser om konstnärskap. Eller nu, närmast ja. Tänkte jag bara på Märta Tickarnas bok om hennes kärlekshistoria med Henrik Tickarna. Ja, ja. Ja, det är liksom, det är otroligt. Det här är också en stark fyra, så det är riktigt, riktigt bra det här. Och det är sådana här filmer jag känner direkt att jag gärna återvänder till, va? Faktiskt. Härligt. Eller det bara känns att det här vill jag se igen. Och det, just de här olika mustascherna, polotröjorna, kläderna, hela rockgeneration, alltså pop och alltihopa, det är underbart. Allt på franska. Du, Helena Bergström har ju skildrat julen i filmen tidigare. Ja, men nu har en ny film jag tyckte ju att det var ganska... Jag gillade ju den där. Jag kunde ju identifiera mig som en bittergammal man med Robert Gustav. Tyckte han gjorde det jättebra. Och det är sorgligt i sig, men så är det ju ändå, va? Nu har hon någon dröm om att ha göra någon cirkusmiljöfilm och berätta med svärta om ond, bråd, död och psykisk ohälsa bland ungdomar. Och vi kan väl titta på ett avsnitt här så vi får lite feeling här. Hon heter ju Margit egentligen. Margit Karlsson från Salbohed. Den kunde inte heta Cirkus Margit, så det blev Margot och Karlsson, ja, gick ut. Så det blev Kassan. Så hon blev Margot Kassan. Och då hängde du på? Ja. Bytte namn till Casal? Jag heter ju Sven Ingvar Fält. Det är ju inget namn på en cirkusdirektör. Men det är dags att knyta sig. En dag imorgon med. Ja, det är strålande, Bramsen. Ja, och jag har gjort i min lilla filmpodd nu både Helena som fick klaga på oss kritiker i allmänhet och inte mig i synnerhet, men liksom sådär. Och så har jag då fått träffa och få en lång intervju med Thomas von Brumsen som jag har sett på teater på 70-talet i Göteborg. Mm. Som är underbar. Och han är ju som cirkushästarna som vi såg här. Han är ju på automatik bara svinbra när han går in i sin roll och han berättar om det arbetet och så. Helena kände liksom att du gillar inte det här riktigt. Alltså, jag försökte att inte utvisa någonting, men jag sa det här är inte riktigt min. Alltså, jag har svårt att bli engagerad i det här. Jag tycker inte att den grundar så bra i den första tragiken för den här unge mannen vi såg, va? Det han drabbas av innan han hamnar på cirkusen som blir... Och cirkusen kanske tar fokus ifrån det som det ska handla om. Ungdomar. Jag känner bara att den spretar, den kommer inte ner på djupet riktigt. Den svärtan tycker jag inte syns, men den är ju skitsnyggt gjord. Jättebra skådespelat. Och jag förstår att alla mina älskade kulturtanter går och ser den här. Hur många solar? Ja, den får 2 solar, den får godkänt av mig. Inte mer, det får den inte. Så är det. Ska jag bara nämna också, Troellboxen finns ute nu. En av våra stora, stora filmskapare. Andres Luftfärd, du som inte gillar den riktigt. Nej, jag tyckte den var seg, förlåt. Ja. Förlåt. Men det är spännande Sagolandet och Il Capitano, det finns massa goda grejer där. Loving Vincent, 4 solar. Herr och fru Adelman, 4 solar. 2 solar till. Vilken jävla cirkus. Och nu är jag färdig. Det var skönt, då vet vi vilka filmer vi ska gå på i helgen i alla fall. Ja, så ses vi om 14 dagar igen. Det gör vi, tack snälla. Ja. Så får man se vad folk där hemma tycker, om det är jävla betyg eller ej. Ja, då får jag massa näthat.